Hej allihopa, tack så jättemycket för era kommentarer för senaste avsnittet av Tuffa tagningar. Ni som inte har sett avsnittet, gå gärna in och kolla på Riks YouTube-kanal. Jag går igenom Från Tinder till Savannen som är SVT's nya dokumentärserie som handlar om skillnader mellan könen. Och jag går igenom feministerna som har rasat över dokumentärserien. Glöm inte att gå in och kolla, och om ni har några förslag på vad ni vill att jag ska prata om på nästa avsnitt så säg gärna till i kommentarsfältet.